Välkommen, det går bra att beställa. Ja, hej, jag skulle ha jag skulle ha ett steak and bacon mål. Jajamän, och vad vill du dricka? Fanta gärna. Det är som bacon och fanta, vill du ha någonting annat? Sen var det bra, tack. Yes, då blir det 94 kronor, välkommen. Tackar. Hej, tjena. 94 kronor. Ja. Lysande, tackar. Kanon, tack så mycket, trevlig kväll. Hörrni, det är svårt att tro att det snart är sommar, men låt inte det hindra konsten. Det är nu äntligen, och jag säger äntligen inte för att ni har längtat, utan för att jag borde ha gjort det tidigare och känner äntligen att jag får prova Max Steak and Bacon Mall. Jag har inte på något vis förvarnat dem om att jag ska komma hit och prova maten. Jag är inte sponsrad av Max. Ja, det är precis som vanligt. Nu är det ju för taskigt ljus också eftersom att det är typ... Alltså, det känns som det är mitt i natten. Det är så grått ute och det är mitt på dagen. Här har vi massa jalapenos. Har en bit kött. Vi har ett bröd som inte är briochebrödet. Ost. Och ganska lite bacon. Kolla här. Borde man inte kunna förvänta sig någon skiva till? Okej, men låt oss nu inte vara den. Nu ska vi hugga in. Jag är inte så mycket för superstark mat. Det här kan bli gråtscener. Det är ganska mycket jalapeno. Ja, gillar man stark mat, då är det här kalas. Den här är ju inte helt ny, den har ju funnits tidigare på Max. Den kommer tillbaka liksom under sommaren. Okej. Köttet är... Jag gillar ju Max kött. Jag tycker att det är saftig burgare. Jag vet att folk har invändningar mot att det inte är 100% kött i den. Men... Alltså jag är ledsen, jag kan inte hetsa upp med en sån grej. Jag tycker den är fantastiskt god. Om man då har lagt till några grejer inne för att få den bra. Jag antar att jag är för gammal för att bli irriterad över sådana saker. Här har vi den här smoky barbecue dressing här, som jag tror att det är. Men riktigt god. Den tycker jag mycket om. Passar så himla bra en burgare. Jag gillar jättemycket att det är frikostigt med rödlök i den. Den passar så himla bra med den här smoky barbecue dressingen. Den passar liksom för att den ger den här krispigheten och sen så ger den litet sting. Och det passar... Jag höll på att säga passar väldigt bra tredje gången på raken inom samma mening. Men det gör verkligen det. Det är en bra matchning. Man tar sig inte tid tillräckligt ofta egentligen och bara sitter ner och låter liksom smakerna sjunka in. Jag gillar med en kryddig hamburgare att den liksom lämnar en kryddig, smaklig liksom känsla i munnen. Den har en behaglig eftersmak. En dålig burgare kan lämna någonting nästan svettigt i munnen. Jaha, hur placerar den här sig? Man blir ju inte direkt förbannad när man har ätit den. Den är ju skön, därför att den liksom hettar upp lite. Ni får ni ursäkta oväsendet, men det är för att det börjar spöregna. Den kommer ju inte upp i klass med briocheburgaren och halloumiburgaren. De är ju mina två absoluta favoriter. Den är ett trevligt avbrott. Låt mig ta ett par crispy fries och fundera på saken. Vet ni vad jag tror? Jag tror att det hade varit väldigt gott med briochebrödet till den här burgaren. Jag tror att man kan välja till det, man betalar lite extra. Men om jag inte ska ta och testa den då. Ja, den här var god. Men den kommer inte upp på någon sån här topp 3-lista. Jag kommer nog kanske äta den en gång till i sommar. Mycket tack vare rödlöken, den här smoky barbecue dressingen. Men det kunde ha varit lite mer bacon på den. Och jag kunde ha plockat bort några jalapenos till, men det är min högst personliga åsikt. Men typ ett par baconbitar till, det hade varit grymt. Ja. Hörrni, tyckte ni det här var trevligt? Vill se mer hamburgertester? Tryck jättegärna på like. Har ni några tips på andra saker jag borde testa? Skriv en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. De här bästa friesen av alla kedjorna.